skulle den om lite dikta då om ICRP och ICRS. Tackar. Det är ju så att jag har delat ut den här hälsningen från professor Christopher Busby som han har författat faktiskt igår kväll raskt. För vi var ju här 31 mars, eller hur? Och då var på årsmötet som han höll tal om hur vi kunde utveckla en juridisk strategi på att genom att Euratom-avtalet som är ju lagliga grunden för atomindustrin, den har en öppning inom sin konstruktion att ifall det upptäcks att det finns nya rån av forskningen att som tyder på att verksamheten inte är forskningsmässigt underbyggt på rätt sätt. I så fall kan man öppna hela lagstiftningen. Så själva Euratomlagen, Basic Safety Standards Directive, artikel 46, säger följande. Medlemsstater ska garantera att nya klasser av metoder som resulterar i exponering av joniserande strålning motiveras innan de godkänns eller praktiseras. Och den andra punkten är existerande klasser av metoder ska bli föremål för återvalidering när helst viktiga nya belägg av betydelse för deras effektivitet och potentiella konsekvenser är förvärvade. Och det här är den fina översättningen av Gustav som har gjort fantastiskt arbete här och översatt ett A4 av Chris Busby's text. Och vad detta innebär är att Europakommissionen och de av medlemsstaterna berörda myndigheter är skyldiga enligt lag att se över frågan om Euratoms motivering av nuvarande praxis i händelse av att nya bevis framkommer som visar att deras tidigare riskmodell varit missvisade. Och vad menar vi då med riskmodell? Det är ju det att det är väldigt kärnfråga att just nu använder atomindustrin en felaktig riskmodell hur man ser på vilka konsekvenser det är till radioaktiv kontaminering av områden. De underskattar offren tusentals gånger. Det vill säga om man har en viss index av förorening i området så säger de oj, det blir bara ett cancerfall kanske. Istället, enligt fakta, är det 1000 gånger mer. Så de här riskmodellerna är själva nyckelfrågan hur man kan strategiskt komma åt själva pudelns kärna. Och ifall man bevisar att de använder fel modell och räknar rätt på alla offer till deras industriella verksamhet så kan man klappa ihop hela atomindustrin på några månader. Och där har ju Christopher Busby's European Committee on Radiation Risk som är en just vetenskaplig organisation av forskare som har kommit fram till och framarbetat en ny modell hur man rätt mäter fram antal offer. Och då är ju cancer bara indikator. Och det finns ju alla andra sjukdomar som hjärtattacker och diverse, vilka som helst sjukdomar kan man få av radioaktiv inandning av intern radioaktivitet. Och kan bli ofertila och genetiskt skadade dessutom. Så vi pratar verkligen om existentiell riskmodell. Och där ICRR föreslår ett sätt som mycket mer trovärdigt ser vilka risker det blir. Och ICRP, den gamla modellen, är just skyldig till varför japanerna inte evakueras.
Det är de lögnaktiga modell som låter japanerna, japanska barn att få hjärtattacker i Fukushima-området. Och genom de här två böckerna som ICRR har tagit fram kan man stoppa hela atomindustrin i världen. Därför är det en viktigt strategisk fråga att man använder den här metoden. Och ja, det finns folk som tar upp det nu och levererar. Och som ni ser nu så har ju Christopher skrivit vad är tillvägagångssättet. Det kanske Gustav kan berätta lite grann vad du har förstått. Som vad jag har förstått av det jag gör. För att lätta upp så. Tack. Kort och gott är det helt enkelt så att man ska bråka med domstolarna. Och skriva petitioner för att få en överklagan av att man ska sluta använda den här felaktiga modellen här och då lägga fram vetenskapliga belägg för att nej, det här, att den här modellen inte är relevant längre. Det finns bättre modeller och då få dessa modeller accepterade istället för de som används idag. Och ja, det är väl det i princip så mycket jag har förstått. Det är bara att någon måste göra det också. Ja. Och det är väl där vi kommer in. Så själva processen har ju Christopher Busby beskrivit och vi har skickat ut den på e-post redan snart 3 månader sedan som styrelserna har fått. Själva processen är ju att det finns 2 engelska dokument på 8 och 9 sidor som behöver. Varje nation i EU kan skicka in det till sin miljöminister och till EU-parlamentet. Och så det är 2 olika dokument. En till nationella EU-minister, miljöminister och den andra till Europaparlamentet. Ja. Och, men de behöver justeras lite så att varje folk som Sverige lägger in sina specifika moment, varför, vilka problem har Sverige med den här. Christopher Busby har ju lekt lite där, så att själva mallen är gjort för Sverige. Men det måste ju svenskar kolla, så att det är verkligen det som svenskar vill skicka in. Ja? Så det där finns kanske några människor som behöver titta på vilka svenska omständigheter ska läggas till innan man skickar det in till miljödepartementet och EU-parlamentet. Och där finns, men det är ju inte stort jobb, det är ju typ en arbetsgrupp kan göra det, vi skulle kunna bestämma det imorgon för det här är inte beslutande. Förslag är att man skulle kunna skriva upp intresseanmälan till en arbetsgrupp om det här redan nu. Ja, för att det, det är inte alla som är i styrelsen. Precis. Väldigt bra att anmäla sig. Och jag ska bara avsluta med en presentation och sen frågor. Sätt en lapp om det på dörren. Ja, kan du göra det? Jag kan fixa det. Ja, tack. Om jag får låna en bläckpenna. Tack. Och dessutom så har vi ju, vi har kommit så långt att Gustav har i alla fall översatt den här beskrivningen på svenska. Och den finns i den här delen som handlar om våran tidigare strategimöte 1 april som jag delade ut till er. Så den här delen är just Gustavs översättning av processen, den här petitionsprocessen, ja, som beskriver mycket tydligt på svenska vad det handlar om. Men sen ska ju själva originalen och båda petitionerna är på engelska. Och då har jag ju också föreslagit att vi skulle kunna översätta dem till svenska i rentext. Men det är ju 15 sidor där. Ja. Men det är ju väldigt bra pedagogisk process att förstå hur man kan stoppa verkligen kärnkraften. Ja. Och det är genom lagstiftning av mänskliga rättigheter som man kan verkligen göra det. För vi har mänskliga rättigheter att inte leva i en radioaktivt förorenad miljö. Och där genom juridik kan vi komma åt det. Och det vore ju, jag har också föreslagit att översätta det för 7000 spänn i Lettland, för det är billigare där. Men jag har inte hunnit få svar på det. Och det vore ju väldigt härligt. Det är väldigt härligt att
Eva Linderoth vill yttra sig i den här frågan. För vi pratade både på FNPKs årsmöte, där har vi ju redan enligt mitt minne beslutat att vi ska göra det här. Men processen kommer inte riktigt igång. Och det var ju ungefär 15 personer på årsmötet som lämnade sina e-mail att de kan privat underteckna de här petitionerna, vilket räcker också långt. Men på årsmötet tog vi beslut att FNPK, det var enhälligt beslut, att FNPK skulle teckna det som organisation också. Och, men vi måste verkligen få de här små två sakerna gjorda, att någon arbetsgrupp går igenom vad är svenska omständigheten. Sen imorgon ska vi besluta ifall vi ska översätta den till svenska eller ska vi köra bara engelsk text och klara oss med den här. Men vad händer då? Så, när vi har skickat in det till domstolen, ifall den blir nationella domstolen eller Europadomstolen, det finns olika hur det kan gå i de här fallen. Men i slutändan kommer det nog hamna på European... Ja, de har konstiga namn. European Court of Human Rights. Europa domstolen för mänskliga rättigheter. Och det där kommer ju då forskare presentera alla dessa brott som regeringar har begått mot sin befolkning genom att använda fel riskmodell. Och de kommer visa de här epidemiologiska studierna som visar på alla dessa antal offer. Och bara domstol kan rent praktiskt förbjuda den här industriverksamheten. Så det är strategiskt den ultimata strategin. För att den egentligen tar inte så mycket kraft heller att genomföra den här processen. Och ja... Så det behövs en arbetsgrupp. Gustav har ju gjort bra, ja, det finns en intresseanmälan och det är på det rutiga pappret. Jag visste inte vad jag skulle kalla det dock, så det blev en väldigt lång och krånglig rubrik. Så att om ni är intresserade så titta efter det pappret som är rutat och har en lång och krånglig rubrik som inte riktigt går att läsa. Och så skriver man upp sig där. Ja, varsågod. Eva, vad först tror jag? Ja, jag tänkte fråga Gustav, eftersom du nu har satt dig in i det här. Som jag förstår det så är det inget problem med att skriva till den här europeiska domstolen för mänskliga rättigheter. Men däremot så undrar jag, har du kollat upp om det är vilket är det bästa i Sverige att göra? Alltså, så här, jag har inte satt mig in jättedjupt i det här, så jag rekommenderar att vi gör så som Chris Busby föreslår, att, för att det är också så att man kan inte vända, jag tror att det är så, man kan inte vända sig till Europadomstolen och sånt där, det kan man inte vända sig till direkt, utan man måste först innan man kan gå till Europadomstolen för mänskliga rättigheter och Europadomstolen, de är så här krångliga för de har nästan samma namn tror jag, innan man kan gå dit så måste man först uttömma alla sätt att få de här målen prövade i sitt eget land. Så att vi måste först få igenom det, försöka få igenom sakerna i Sverige, och om inte det går, då kan vi överklaga dit. Mm. Och då är min fråga då, att har du fått någon uppfattning om hur man gör det i Sverige? Det är just det. Nej, det är, jag tänkte så att jag litar på att Busby har något sån här koll och att antar att det är liksom så att okej, vi får lämna det till miljöministern så som han beskriver. Sen är det möjligt att det inte är korrekt, att man måste göra på något annat sätt för att Sverige är extra krångligt. Men då föreslår jag att den där arbetsgruppen tar reda på det också, om det finns en eller flera ställen att vända sig till. Samtidigt med att behandla resten. Men skulle du kunna vara med i arbetsgruppen? För vi har ju redan hoppats att ni hade gjort de här efterforskningarna på några månader. Vi har ju haft fullt upp med, med annat. Men
För du hade några kontakter med jurister också? Nej, inte några speciella. Jag bara tycker att man måste först veta vem man skriver till. Miljödepartementet, så pass mycket vet vi. Jag tycker det låter men man kan inte. Men ni kan inte... Vi kan inte göra värre än fel i varje fall. Det blir ju lite... Jag tycker man ska göra rätt. Man ska ta reda på det. Ska man få. Juridiska processer skiljer sig åt i olika länder. Det är min uppfattning. Att, och därför måste man ta reda på vilken är bästa vägen här. Ja, men den här frågan kom ju upp redan 31 mars. Men ja, men jag har inte fått något svar på det. Ja, men det är inte vi som vet den frågan. Det är ju nationen själv som ska ta hand om sig själv. Va? Så jag personligen är ju koordinator för 27 länder nu för att få igång den här processen i alla länder. Jag har följt upp, va? Gustav kan ju hjälpa till här. Men det är ju själva FNKK och nationella krafterna som ska ta reda på de här svaren. Ja, det var just mitt förslag. Alltså att man ska ta reda på det. Och sen gör man det. För det hänger ihop med formuleringen också. Vem man vänder sig till i första hand. Ja, precis. Ja, det var allt. Varsågod, Birgit. Nej, jag tror det var min först. Ja, min först. Men så här, vad vi gjorde på Länsstyrelsen ett tag när jag jobbade där, det var att vi gick ut till exempel till att få ett jobb gjort av kunniga personer och utan att vi kostade för mycket pengar. Då vände vi oss till exempel till djurskyddsutbildningen i Umeå och så fick en eller två elever ett uppdrag, göra ett examensarbete och vi kanske var handledare på Länsstyrelsen och då gjorde ett proffsigt jobb och sen var vi med på deras redovisning. Jurister på kärnvapen har jag pratat med, men de är väldigt små och väldigt handlösa. Men varför inte gå till någon juridisk fakultet? Jag vet att inom Lund så är de på hugget och gör olika tjänster, för det är deras examensarbete. Eller i Uppsala. Att få 2-3 studenter och så vi kan bolla med så den blir juridiskt korrekt och hur vi ska göra. För de har ju också handledare i sin tur så vi kan få ett proffsigt arbete. I princip gratis utfört genom att de får ett examensarbete eller projektarbete. Okej, okay. Det är en väldigt bra idé. Vem kan göra det? Vem skulle direkt, annars blir det inte gjort. Vem kan ta kontakt med fakultetet? Jag kan inte ta beslut imorgon med den styrelsen. Vi tar upp det som en punkt imorgon. Tar vi upp det som en punkt imorgon? Ja, det hoppas jag. För jag har redan skrivit upp det som ett extra ärende. Det vi måste besluta om vi ska göra eller inte. Arbetsgrupp, vilka som ska vara med. Arbetsuppgifter, tidsplan och avgränsning. Alltså. Okay. För det är kompetens och pengar. Och penning. Det kostar inte riktigt mycket. Okej. Jo, du sa att med den nya beräkningsmodellen epidemiologi så blir det 1000 gånger större antal fall av cancer och sånt. Men jag tror inte att du kan visa att det är så mycket som 1000. Jag tror att det är en kraftig överdrift. Nej, till och med flera 1000 ibland. Det beror på den här radioaktiva elementet. Jo, men det gäller från elementen. Ja, men det gäller att visa det då. Allting är visat, det är bara att ta för sig. Men jag försökte läsa själv i Linköping då, att Martin Tonell då, jag tror att han hävdar att det blir 1000 sådana cancerfall som följd av Tjernobyl i Sverige under en följd av år 50 år. 11% ökning hävdar han. Ja, men 1000 extra cancerfall under en lång tid då, medan de här ämnena sönderfaller. Och 50 år eller 70 år eller någonting sånt. Och med den traditionella metoden skulle det, om jag fattade rätt, så skulle det bli ungefär 300 då. Några fall per år. Men det får domstolen avgöra. Experterna får ta sin strid där. Ja, jo, men det är ett faktiskt bevisläge. Den som påstår något ska kunna bevisa det. Ja, visst. Och sen tycker jag då att... Det är inte så bråttom att översätta från engelska till svenska, utan det som är bråttom
det i så fall att låta någon miljöjurist bedöma den här frågan, hur stark den är. För om vi går till en domstol eller någonting och driver en sån här fråga, om vi inte är riktigt förberedda och förlorar, då är vi i ett mycket sämre läge än om vi inte har haft det avgjort i domstolen. Så att går man till en domstol ska man vinna, annars blir det ett prejudikat som hindrar miljörörelsen för framtiden. Så att man ska vinna om man går till domstolen, det är det viktiga, och då ska vi vara väl förberedda via en miljöjurist som går igenom tidigare fall, rättsfall och tolkningar av regelsystemet och allting sånt här. Och en som också är duktig på att göra lobbyarbete och prata med grupper som kan stödja oss. Och så är det helt enkelt, att man ska vinna om man ger sig ut i det här. Och därför ska vi vara väl förberedda. Och översättningen till svenska är inte det primära i det här, utan det är sakliga prövningen är viktigare. Tack. Ja visst, väldigt bra inlägg. Men, vi kan ju aldrig komma ifrån att de här miljöjuristerna är ensidigt utbildade också. Och genom att bara förvänta sig att miljöjurister ska ge oss alla svaren är vi väldigt på smal väg. För de har inte full mänskliga rättighetskompetens och de har inte juridik där människor är fria. För den här lagstiftningen har också formats av korporationerna. Ja, och vi måste ändå vi ska göra man så ska gott göra vad man kan. Men ifall vi inte har medel så bör vi göra i varje fall någon slags... Annars förlorar vi om första... vi inte är väl förberedda. Därmed inte sagt, för Christopher Busby har vunnit alla case han har tagit i domstol. Alla case i USA, i Storbritannien. Så han har ju verkligen otroligt stor... Jo, men det är inget argument i en domstol i EU att det är en som har vunnit alla case i USA. Det är liksom en typ av argument som inte håller. Ja, men ska vi förlora i Sverige just att kunna överklara? Just det. Jo, men man vet vad man gör. Varsågod, det är det jag säger. Okej. Alltså jag sitter och funderar på det här med ekonomin när vi lägger oss i såna här saker. Hur mycket pengar vi behöver för att anlita advokater, andra jurister och så vidare. Vi har ju inte de pengarna egentligen för att klara en sån här grej. Är det någon som har funderat på det? Var får vi de pengarna ifrån? Är det någon som har egna pengar att spela med här? Vi har våra pensioner. Men det är det som är lite lustigt, för det är redan 3 månader den här frågan är, men ingen kan säga hur mycket pengar det skulle kosta. Det är bara såna där lite skrämselpropaganda, va? Men hur mycket kan det kosta? Kostar det överhuvudtaget någonting? Det kostar väl ingenting. Det skulle kosta är väl rådgivning om hur man skriver. Ja, är det? Ja. Men nej, för det här är inte, men också så här, det här är petitioner och det lämnas, det är alltså förslag som man lämnar. Det är inte riktigt samma sak som domstol, om jag har förstått det eller rätt, va? Det kan ju starta en rättig process. Men att det här var frågan om, som jag förstod av det Bösberg hade skrivit förut, så var det här, i den här frågan om man ska skriva en petition till sitt miljödepartement. Och därefter, om man har misslyckats med miljöminister och man har misslyckats med att vad heter det, justitieministern, tar upp fallen, att det här är inte riktigt samma sak som vanligt. Så har jag förstått det i varje fall, men det kan jag ha fel i. Men så förstod jag det som den information jag fått. Att det här är liksom en mer slags blandning med politisk och juridisk process. Liksom. Eller jag... Men målet är ju verkligen att komma till Europadomstolen. Ja. Och jag har aldrig hört att det skulle finnas några kostnader i Europadomstolen. Lobbyarbete är det som kostar. Advokater, och det är inte alldeles billigt med lobbyister som bor i Bryssel under lång tid. Jag menar, vi har den erfarenheten. Ja, då är vi på avancerad nivå, ha? Och vi har lobbyister i Europaparlamentet. Då har vi skapat en organisation snart, verkligen. I parlamentet så finns ju en del... av våra vänner i... Ja visst, och då hittar vi dem där säkert också. Ja, i parlamentet, men det gäller att gå vidare i hela processen. Ja.
för att vinna. Men ett steg i taget, typ. Vi kan ju verkligen inte se allt som kommer att ske. Ja. Men bara vi skapar ett förståelse och förberedda att agera. Varsågod, Peter. Jag har ingenting emot att man gör det, men man får inte sätta övrigt arbete åt sidan. Det kan vara en liten komplement, och man ska inte ha övrigt på överdomstolarna, för att egentligen lagarna är för att vi småfolket ska följa. Eliten har alltid stått ovanför och går inte att göra någonting åt när de skiter i riksdagens eller regeringsbeslut, för det är bara skådespel. Och det gäller framförallt i Bryssel, och det gäller redan här hemma. Så även om domstolen skulle ge oss vinst, så det är inte alls givet att det verkställs. Men det vi har många svenska exempel, och vi har många exempel i våra grannländer och domstolar. Ja, så har inte övertro på domstolsvägen. Det är opinionen. Okej, men jag tror att jag är rätt nöjd. Så vi har i alla fall förstått varandra, vad erbjuds med den här strategin, och visst, vi ska ju inte gräva in oss i det här allt för ensidigt. Och så det var ju en till sak som han tillägger här på det här brevet, och då var punkt nummer tre är ju att jag vet inte om ni alla har sett, men Christopher Busby har ju tillfrågats av Milkas att göra en rapport om Forsmark slutförvarsanalys, ansökan till Strålsäkerhetsmyndigheten och Miljödomstolen. Och då har han gått igenom de här tre DVD av, som ansökan avser. Och väldigt intressant rån var ju att de här kopparkapslarna som är 5 centimeter tjocka, de kommer förmodligen att explodera av heliumgas redan inom loppet av 1000 år. Han räknade fram det med vissa formler och atomer, hur de här radioaktiva elementen interagerar. Och den rapporten skickade ut Milkas vid månadsskiftet, och den finns också att finna på nonuclear.se och på bsrrw.org på framsidan. Så tack för mig. Okej, okay, ett litet tillägg till företagaren. Jag känner tvärtom att det här inte ska påverka vårt dagliga eller vårt vanliga arbete. Vi ser ju att vårt vanliga arbete, vi blir mindre och mindre, vi får mindre och mindre genomslagskraft än för 30 år sedan när det var stor folkopinion mot kärnkraften. Och vi vet inte hur vi ska göra för att få ungdomar med oss, vi vet inte hur vi ska mobilisera. Vi kanske var 3000 förut och nu är vi kanske 30 på samma möte. Och det är katastrofalt hur dåligt vi har med oss opinion, hur dåligt, faktiskt dåligt vi lyckas. Det är lika bra att känna färg att det är på det här sättet. Naturligtvis ska vi fortsätta, men jag tycker det här är en otrolig spjutspets som vi måste pröva och lägga ner oerhört mycket krut på. Yes. Om vi säger att vi har 5% effektivitet mot på 70-talet, då kan vi väl ta en stor del av de procenten, eftersom de ändå är så tandlösa, och lägga på något som skulle kunna vara oerhört viktigt och åtminstone pröva, för det skulle... Jag ser ju, jag har skummat det där, jag har inte läst det förut. Jag tycker det är ett otroligt bra underlag, och jag tycker tanken är strålande och måste läggas kraft på att pröva, eftersom vi är så tandlösa. Tack. Ja, på den tonen. Tack. Väldigt kort. Det kanske räcker. Börja leta efter en gratis advokat. Det är inte jag som gör det. Nej, men någon måste göra det. För att det gjorde de i Portland, de som stängde kärnkraftverket. De hade en gratis advokat. Hon jobbade med att få ut dem från fängelset. Hon jobbade med alla grejer och så vidare. Va? Och de gav henne mat och såna här grejer, va? Men hon hade ingen lön. Och eftersom vi är fattiga i sådana organisationer, vi kan inte betala löner till advokater. De har enormt höga löner, va? Och vi behöver en advokat i sådana här grejer. Vi klarar inte det här bara med våra kunskaper. Vi behöver också lagliga kunskaper. Mm. Ja, nu kanske räcker det. Jag ger inte mig ordet till någon. Vi kan fortsätta imorgon på styrelsemötet. Tusen tack.